Hej och välkomna till första intrycket. Och idag ska vi kolla på SVT:s Sagan om ringen. Yep. Som är en grej som finns. Det finns ju tydligen många, många fler versioner av Sagan om ringen än man trodde var möjligt. Så det är kul. Vi har redan sett en ryska. Den, här någon teatergrupp från Leningrad som hade gjort den. Den var väldigt tråkig. Yep. Så vi hoppas att det här steppar upp lite. Det här är nyare väl? Nej, den är äldre. En äldre till och med? Ja, ja. Alltså detta är ju från 70-talet typ. Jag trodde den var nyare än så. Nej. Oj, okej. Okay. Det här är värre. Det var typ en serie som bara kom i två delar. Och sen så lade de ner det. Huh. Det blev inte så bra. Insåg de kanske. Det är ju som den tecknade versionen. Där är ju inte heller liksom hela storyn ja. Inte med där. Sen finns det tydligen en finsk version av The Hobbit också. Såklart. Men det är inte Sagan om ringen. Det är SVT som har producerat den alltså. Mm. Okej, okay, det börjar ju... Det är en sån... Dingo Pickles-film alltså. Dagisteckning liksom. Fylke scrollar förbi här alltså. Som Sagan om ringen. Shit alltså. Så proggy musik. Hoborna bor i det lilla landet Fylke. De är rätt så små och har mycket hår på kroppen. Så oinspirerat, så sant alltså. Ja, yeah, verkligen så. Ja, de har hår på kroppen. Yeah. Fan vad gör sig. Oj, what the fuck. Det här är ju alltså från 70-talet. Det är detta next level alltså. Ja, ja. Alltså, bara stanna på den här alltså, bilden lite. Herregud. Vad har hänt här? Alltså, kuttar av. Ja, fel kroppar eller att det, liksom, det är någonting framför honom här. Ja, ja, ja. Att bluesgrunden går här liksom. De tänkte att det skulle kuttas av. Alltså, men de visste inte riktigt hur bordet skulle gå i förhållande till honom. Nej, alltså. Det här är ju typ som om Dingo Pictures skulle göra en live action film blandat. Men det är så här deras Roger Rabbit typ. Alltså, här, ja, men typ. Liksom. Sätter in verkligheten i Dingo Pictures. Och vad är det som är på bordet? Det ser ut som att det är liksom så här ett du vet sånt som man har samlat färg på när man ska måla. Ja. Som bara ligger där. Det är mat. Det är mat ju. Ah, okay. Tror jag. Han gjorde sig osynlig med hjälp av en ring han hade. Ja, men det där var alltså Bilbo då. Jävla stor ringen då. Oj. Jävla donut där. I Frodo talade trollkarlen Gandalf om den här ringen. Det här sa han. Ingenting. Det här sa han. Pling. Ja, alltså det vi så nu, det är hela intro till Sagan om ringen alltså. Ja, ja. Den här fantastiska introduktionen av Fylke och Bilbo som bara tonade bort. Och, men det är ändå effektivt får man säga. Vi är en minut och 40 minuter, ja. Sekunder in. Det här hade ju mycket längre tid i Peter Jackson-versionen. Liksom. Ja, den alltså. En del av ringarna gav stor makt, andra liten. Jag vill ha en med lite makt, tack. Jag vill inte ha för mycket. Nej, jag känner mig själv, va? Jag kan inte hantera för mycket. Alltså, varför är den så jäkla stor? Ja, yeah, alltså, står det i boken? Det kan inte göra. Nej, den är så här liten. Finger, liksom. Ja. Det är inte någon sån... Det är ingen jättes... liksom. Nej, precis. Det är någon sjuk crossover med Sonic, va? Ja, just det. Stora ringar. Det kan ju också vara att de tänkte om ringen är för liten. Man kanske inte ser det i bild på. Nej. Det är bra om man ser den tydligt. Ja, precis. Det är ändå smart. Fan, det skulle han Jackson tänkt på, alltså. Han har lite större ju, ring. Såg ju knappt ringen. Ja, fan. Det är min enda kritik av de filmerna. Alltså. Man såg ju knappt ringen, fan. Nej. En ring att djupt i mörkrets vida riken tämja dem. Wow. Här kan man liksom lägga så Peter Jackson-versionen bredvid detta. Det är bara en stillbild på den. Och så, det är lite sån också, du vet de här sago, de som de hade på Bullybumpa typ. Ja. Där det bara var en berättare och bilder. Men lite den stilen alltså. Mörkrets kung heter Sauron och han tappade ringen för länge sedan. Han bara tappade den. Ja, okej. Okay. Jämför med de riktiga filmerna bara. Stort slag, han blir dödad i princip. Han tappar ringen. Yeah. Oj, vad tog de vägen? Hoppsan. Det är också typ om Sauron nu tappar ringen. Han måste ju ha haft någon sån hittelön då. Sådana planscher till Sauron. Har ni sett min ring? Har du sett den här ringen? Ring mig. Liksom så här. Det kunde de lagt till i storyn här, tycker jag. Ja, soundtracket dock. Jag undrar om du känner igen det. Nej. Men vi har hört några av de låtarna. De här de svarta ryttarna låten. Gillar att en av senaste sökningarna Peter Eriksson och Vrambios bredvid varandra. Bo Hansson. Detta är liksom soundtracket. Ja. Det är väldigt så. Väldigt brutalt. Uh-huh. Men de började med att gå stigen västerut. Har de redan samlat nu liksom så här? Ja, ja. Att de ska börja gå? Det där var hobbon. Oj. Och här är lite vatten. Väl över den var de i Tokland och började gå. Oj, oj, oj. Nu är de i Tokland.
Det är nog kanske en av de första gångerna i Sverige som de sa till någon, vi fixar det i datorn sen. Ja. Typ så här. Så de måste tänka på, varför då fixa? Hur ska vi fixa det? Titta här Fredrik, titta. Åh nej. Det här är de svarta rutorna. Herregud. Alltså man har aldrig sett en mer slapp tolkning av Sagan om ringen. Alltså. Jo, till och med den här ryska var ändå alltså ambitiöst för sin nollbudgetnivå. Jo, jo. Detta är ju ja, Sveriges vid den tiden enda tv-kanal för sin tolkning. Och bara, de bara, vem bryr sig? Vad ska det här vara? Jag vilken tror, del av staden? Jag tror det är Rivendell. Redan? Ja. Ja, vi är ju fem minuter in. Fem minuter in, nej. Händer inte det? Det är typ en timme in och sånt i... Ja, om inte mer. Ja, ja. Alltså... Nej. Eller är det det? För de träffar ju Alvor innan Rivendell är för mig också. Jag vet inte om de gör det i filmerna, men i boken gör de det. Så det kan vara det ska föreställa? Kan vara det. Och det är liksom oproportionerligt långt. Ja. Jämfört med andra liksom. De sammanfattar allting skitsnabbt. Halva första boken på fem minuter. Och sen bara, okej, fem minuter långt dansnummer nu. Hon dansar så jävla bra, vi får med hela biten. Ja. Alltså, det är... Därför hamnade hoberna i gamla skogen. Jaha, det var inte Rivendell då alltså. Ja, det här var lite väl tidigt annars. Ja. I skogen var det mörkt och fukt. Väldigt snyggt detta alltså. Ja. Snart kommer Tom Bombadil i alla fall. Ser om det är bättre än ryska Tom Bombadil. Svårt att klå alltså. Gillar också att de, alltså där de låg nu, det skulle ju föreställa att det är vatten här nere liksom. Så de har liksom fötterna i vatten och så. Ja. Marys ben stack ut ur en annan springa som... Tom Bombadil kom sjungande medan han bar hem ett fång näckros. Jaha, var är Tom Bombadil då? Typ så han bara sa att, ja sen kom Tom Bombadil och räddade dem. Ingen vet ju vem Tom Bombadil är i det här laget. Men man ska ha läst boken fast. Man måste ju fatta det, ja, det är klart. Då liksom. För har man läst boken och är ett fan kommer man ju definitivt uppskatta det här. Definitivt. Dingelidong, hopp i språng, stål i stilo. Tom Bombadil. Det här pallade de inte heller filma liksom. Eller nu pallade de. När den andra sprickan sprängdes upp och Pippin for ut. Pippin. Så lite småroliga uttalar varje namn. Ja. På vägen anfölls de av svarta ryttarna. Ja, det visar ni inte när. Liksom bara, sen händer detta, sen händer det här, sen händer det, sen händer det. Ja, det var det. Ja, det var det första avsnittet där. Det var ju spännande detta. Oj, oj, oj. Men de hoppar liksom över allting som kan vara intressant att visa. Så ja. Det här slaget med de svarta ryttarna. Ja, det hände. Ja. Hej då. Sen blev Frodo skadad och de stack till Rivendell. Så, hej då. Så, what the fuck. Ja, se om del två är bättre då. Ja, alltså. Jag har höga förhoppningar nu. Mm. Hur många delar är det? Det är två. Ja, det är två. Det kommer inte längre än så. Det blir inte mer. Nej. Man fattar ju varför. Fly, fienden är över oss. Brid, Frodo, brid. Oj, har sett den här bilden tidigare? Ja. Tycker jag känner igen den. När de säger svarta ryttare, cue den bilden liksom, det är alltid det. Alltså, soundtracket är alldeles för bra för det de visar i bilden. Alltså. Precis. Tror inte han som gjorde musiken tänkte att bara, det här är det som ska vara ackompanjerat. Ja. Detta där. Liksom. Det är någon som bara stått och snurrat i skogen liksom. Sen klättrade hästen upp för den branta slänten och de var över vadstället. Ni kanske kunde visa det i bild. Nej, alltså. Det kunde de inte. Ja, Rivendell då, ja. Alltså det här är ju fan en Dingo Pictures bakgrund. Alltså, jo, inga raka linjer någonstans. Jag skulle säga, det är slightly snyggare än Dingo Pictures. Ja. De har lagt kanske 5 sekunder mer på det. Sådana här detaljer hade de inte haft i Dingo Pictures. Jo, nej. Snickarglädje hade de inte lagt till. Nej, men ändå så här. Kan inte rita ett rakt streck till ett fönster. Linjaler, det var uppfunnit på 70-talet. det kom nog senare. Ja. Och dina vänner mår bra och alla har varit oroliga för dig. Vad oroliga de ser ut att vara. Vilken god osynlig dricka de har. Hur svårt är det bara att hälla i typ lite vatten och vad fan som helst typ. Vad som helst. När Bilbo var färdig sa Gandalf att han för en tid sedan börjat märka att spioner av alla slag samlats kring Fylke. Det var människor, allahanda varelser och djur och fåglar. Oj, allahanda varelser. Det mest spännande varelserna i Midgård alltså. Och sen flög vi iväg utan att Saruman märkte något. Ja, detta är då när han flyr från Isengard. Hur långt orkar du bära mig? Oj! Va? Det var inte ens en sekund. Alltså. Nej, alltså. Nej. Den bilden kan vi inte visa för länge. Nej. Alltså. Ja, den såg ju inte bra ut. Det blir nog från vår andra bluestream-bitar. Det andra är så jävla snyggt, men den vet jag inte. Vad ska man säga? Det här är som något random naturfoto från någon dokumentär. Och sen bara, jag klipper in han i helt fel perspektiv. Ja. Oh. Det är också typ att den ska hålla det i
klorna då. Ja. Men klorna är ju inte där framme, de är ju längre bak, alltså så här. Ja, och den håller ju upp klorna. Alltså ja. Så de är inte ens i bild. Ja, yeah. Nej, men jag fattar, yeah. För de bara visar den i 3 frames. Återigen, alltså perspektiven är ju helt jävla fel. Fram tills den kom in i bild så såg det ändå alltså acceptabelt ut, antar jag. Som att det var rakt uppifrån. Ja, liksom. Och sen bara, nej. De som skulle följa med Frodo blev Sam, Merry och Pippin och Gandalf. Här är de viktiga karaktärerna. Precis. Det är Sting och du får säkert användning för det. Sting, ja. Men är du glad att man inte direkt översatte det? Bara, det är Stick. Den är... Det har inte funkat så bra. Ja, hela gänget samlat. Sen så händer ingenting efter detta. Det är det jag vet också. Så det så sluta här. Känns så jävla lönlöst bara. Och detta är återigen liksom halva första boken. Ja, ja. Som bara, nej, ingen kollade på den här skiten. Så att det blir inget mer. Det kan ju också vara så att de kollade på sakerna som händer i bok 2 och 3. Och bara, oh fuck, det där skulle vi aldrig kunna göra. Skulle läst allting innan vi började filma. Precis. Första boken är ändå rätt så lätt så man kan skippa mycket av det. Ja. Alltså. Jag menar, det är stora slag och det är allt, men vad fan ska vi få till det? Den kanten alltså. Det får det se väldigt realistiskt ut. Alltså. Vad menar du? Att det, inte skulle... det hade varit så mycket bättre om de bara filmade detta som en vanlig serie. Eller fixade liksom lite locations som kunde vara på. Alltså, det hade fortfarande varit skitdåligt. Men det här gör ont i ögonen att titta på. Liksom. Ja. Det var det alltså. Shit, alltså. Det, ja, det fick ni till. Nej, man är ju sorgsen att det inte finns mer. Så. Bo Hansson. Bo Hansson, precis. Ja, det var hans musik. Ja, det var ju skit där alltså. Ja. Alltså det är så otroligt low effort. Ja, alltså även för 70, det var ju 1970 det kom ut. Ja. Även då, de har inte lagt så mycket tid och tanke på detta. Nej, så jag gick in i alltså, barnprogramsavdelningen och bara, har ni några lustiga kläder vi kan ta eller? Ja, de tar vi. Kan ju också vara någon som pitchar den här grejen bara, har ni sett den nya tekniken som bluescreen sånt? Det kan vara. Ska vi göra någonting med det? Jag bara, någonting. Filmarna har testbilder så får vi se sen. Den ryska, där känner jag ändå, alltså vissa delar var ändå high effort typ, att de hade verkligen försökt få det snyggt. Det blev inte det va? Men... Nej, alltså de hade mer passion kan man ju säga. Yeah. Trots att de hade noll budget och att det blev total skit. För här är det så många bitar där det bara är typ såhär, det är någon stillbild och så berättar han, och sen hände det här. Och man bara, ja, det kunde ni visa typ. Ja. Speciellt den här biten av bara, och sen blev han Frodo skadad. Ja. Han dog nästan. Ja. Det visar vi i bild. Det är inte så viktigt. Ja, det var den här skiten. Ses i nästa video. Hej då! Hej då!